Nu ska jag ge mig på en kulturyttring, skulle man kunna säga. Ett historiskt litet monument. Har ni hört talas om äggaost någon gång? En rätt som egentligen är äldre än medeltiden. Eller äldre än medeltiden kan man säga. Från medeltiden, så ska man kunna säga. Jag börjar med att knäcka 5 stycken ägg i en tjockbottnad kastrull. I mitt grundrecept på det här så var det 10 ägg, 4 liter mjölk. Alltså jag bara såg hur det skulle bli sån här äggakaka överallt. Så jag har halverat det. Och när jag vispat ut äggen går jag i med mjölk, vaniljpulver och grädde. Och sen tillsätter jag faktiskt lite ättika för att få det hela att spricka eller skära sig. Det är det sista man vill när man gör såser och annat, att de skär sig. Nu längtar jag efter att den här vätskan ska skära sig och bli flakig och grynig, för det är precis det det handlar om. Så, nu gäller det att det här inte kokar. Och då kommer det här att bli som en vit pudding nästan. Och sen så vill jag ju ha någonting gott till, lite bär och annat, så det blir som en sån där fruktsallad lite grann. Och sen vrider man runt det där runt. Alltså, det blir bra. Fruktsalladen gör jag av apelsinklyftor som jag blandar med frysta hallon och flytande honung. Sen har jag även i hackade pistagenötter, torkade blåbär och lite mald kardemumma. Fantastiskt. Nu är det spännande. Nu händer det där som ska hända. Då blir man lite glad. Ser ni hur allting flakar sig? Hur det skär sig? Det här är en sån specialsilduk som är köpt för att vara silduk. Men har ni en gammal sliten handduk så kan ni lika gärna ta den. Nu ska jag skopa upp. Ta lite socker. Varva lite grann. Det finns ju 2 sätt att äta sån här äggost. Antingen äter man den söt, vilket jag kommer att göra. Det här kommer att bli en dessert på julbordet. Eller också äter man den väldigt neutral och då åt man den faktiskt till stekt fläsk eller sill. Där har vi den. Bör den här stå och rinna i sakta mak en stund. Och det ser ni, under här så har ni vasslen, alltså det här som är väldigt tunt, som nästan är som vatten. Och här uppe kommer det bara bli tätare och tätare. Det blir mer och mer en homogen massa. Och sen hoppas jag att mina gäster kommer att tycka att det är lite kul att få äta just äggost. Nu ska vi titta lite på gäddpatén också. Hur den mår. Mm. Alltså jag känner att den är ganska stum. Då vet jag att den fortfarande, att den inte har någon kärna som är väldigt lös. Utan den här är perfekt. Den här ska stå och svalna av. Den där ska stå och rinna av. Och när det är gjort, ja, då har jag gjort några rätter som kommer att sitta som en smäck på vårt julbord. Det var kul att göra det också. Christmas is just around the corner. Coming up just around the corner.